Så att ut i och klättra lite grann på stegen nu då. Se hur det blir. Jävligt bra den rakan. Skrapa. Jag vet inte om det syns.
syns genom kameran. Men tomt på snö i alla fall. Det var det som var tanken. Sådär. Dags att grilla kanske. Jävligt sugen faktiskt. Typ det är 0 grader och ingen vind och vore jävligt gött att dra igång grillen faktiskt. Men får det bli ett annat tillfälle. Jag har egentligen ingenting att grilla heller just nu. Får bli sen. Den snörockan, den visade återigen att det var ett bra köp. Jag tror jag köpte dem på Jula. Ja, kan den ha kostat 199 max alltså. Jag har haft jävligt bra nytta av den.